Hej och välkomna till en ny video här på min kanal. Det är dags för ni. Det är dags för att reagera på Pontus Rasmusson. Han har 147 prenumeranter. Hej och välkomna till min kanal. Nej, man ska inte prenumerera på Pontus Rasmusson. För Pontus Rasmusson är så jävla dålig. Han gjorde en ny video för fem timmar sedan. Vi kanske ska ta egentligen. Ja, den tar jag. Men vad fan. Allt du träffar med bollen köper jag. Fotboll challenge. Jaha, de ska spela fotboll och så ska de försöka träffa jävla lådor. Och så ska de göra någonting, ja. Då kör vi. Ah, är det ett straff? Ja, McDonalds! Jag träffade Gucci! Du träffade Chili! Allt du träffar med fotbollen köper jag och dig challenge. Va? Detta är grymt. Som ni kan se har vi ett helt mål fullt med priser som AirPods, MacBooks, cookies och till och med ett helt... Det heter... Så den där Pontus mamma säger cookie till Gucci. Det heter egentligen Gucci, inte jävla cookie. Men jag ska få fixa en sak. Så, ja, då ser vi videon här då. AirPods, MacBook. AirPods. Det kommer min pappa faktiskt köpa till mig någon dag. Någon gång. Snart. Någon gång. Jag vet inte riktigt när. Men han kommer göra det faktiskt. Cookie! Det heter fan inte Cookie, det heter Gucci. Till och med ett helt nytt hus. Men i målet finns också extrema straff som chili, boxningshandskar, hundmat och även en hammare för att förstöra något av våra priser. Prenumerera på kanalen om du är ny och gillar fotboll. Men nej. Vad väntar vi på? Nu kör vi! Okej, prenumerera inte. Det är min tur att köra först. Och jag börjar att vakta målet. Okej. Besök nu, mamma. 3, 2, 1. Vänta. Det är så jävla dåliga. Vad håller på med? Om vi kollar fotboll. Mamma, vi spelar inte amerikansk fotboll. Vi spelar vanlig fotboll. Det där är ingen handboll. Det var ingen som sa till mig. Ja! De var så jävla dåliga. Det var den jag siktade på. Varför siktade du på McDonalds? Det finns priser för tusentals kronor där. Patrik, inget slå McDonalds. Okej, guys, vi har kommit till McDonalds. Som ni kan se på mig går jag på diet just nu. Men Patrik och Pontus betalar så kanske kan jag ta en fuskdag. Hej, kan jag få beställa 10 Big Mac, tack? Vad sa du? Jag skulle vilja ha 10 Big Mac. 10 stycken Big Mac. Ja, tack. Hur mycket kostar det? 3 stycken kostar 250. Perfekt. Mina damer och herrar, det här är vad jag kallar en big Mac hamburgare. Den har 3000 kalorier. Alltså, nej. Alltså, det där är inte ens 10. Alltså, ser ni? Det ser ut som att det är typ jävla... 5 stycken eller 7. Eller 5 stycken eller något. Kanske 7. Alltså, 3000 kalorier. Kalorier. Alltså, hon kommer bli tjock efter den här videon. Hon kommer bli tjock. Jag vet att den här videon kommer ut för säkert 2 eller 3 veckor sedan. Men jag tittar på den då och reagerar på jävla Pontus Rasmusson. Som är så dålig. En dålig youtuber, men... Det är roligt att reagera på en dålig youtuber. Alltså han skådar väldigt jävla dålig. Alltså han sluta med ditt skådespeleri som är så jävla dålig, Pontus. Alltså det är så dålig.
20 köttbitar och 30 brödbitar. Jaha. 20 köttbitar och 30 brödbitar och massor av ost. Och känner mig rätt så hungrig, så nu hugger jag in. Nu är galen. Det var väl inte 10 Big Macs? Nej, det var inte. Jag hade ju några när jag skulle sätta ihop den där höga. Kolla där. Okej. Ja, det där får väl fåglarna äta. Då blir det fågelmat. Perfekt. Okej, guys. Nu är det min tur att skjuta bollen i målet. Mamma tåfjuter in den och fick McDonald's. Men min strategi är lite annorlunda. Jag kommer skjuta så hårt jag kan. Den stora frågan är vem av er två som ska ställa er i mål för att försöka stoppa mitt skott. Patrik, du gör det. Hej då. Oroa er inte. Jag är inte rädd för Pontus. Jag kommer göra allt för att stoppa bollen så att den inte går in i målet. 3. Kom igen. 2. 1. Jag har faktiskt lite saker för det så här. Varför stod pappan eller vad där målet och sen bara hoppade iväg eller något. Varför? Så de är så jävla dåliga. Alltså de är sämst. Alltså, de vet inte hur man gör. Alltså, nej, vad är det här? De är så jävla dåliga. Och sluta med ditt jävla skådespeleri som är tycker jag. Okej, som är så dålig. Alltså, på riktigt, de är så dåliga. Pontus är sämst. Han är en idiot. Han är verkligen väldigt, väldigt sämst. Det tycker jag i alla fall. Men, ja. Så ja, just nu ska jag, ja just nu dricker jag någon läsk eller så, äter någonting gott och så dricker någon läsk eller något sådär, så tittar vi på videon nu och slutar med den jävla skådespeleriet som suger. Åh! Gucci! Jag kan inte fatta det! Jag träffade Gucci på mitt första försök! Oh my god, hej! Alltså första, nej Pontus. Alltså nej. Åh, jag hatar din, vad fan ska det heta? Din dialekt som suger, alltså din dialekt som var fan jävla. Alltså nej. Helt sjukt! Tusan också! Jag räddade tusen nästan! Räddade? Du står ju inte ens i målet! Här har du ja, exakt! Pontus mamma! Han stod inte i målet! Pontus stod inte... Nej, vänta. Nej, det var inte ens Pontus. Pappan stod inte i målet. Den där jävla Patrik. Han stod inte ens i målet. Vad fan? Jag köpte den visserligen till mig för en vecka sedan, men eftersom du träffade Gucci så antar jag att det är rättvist. Varsågod. Tack så mycket. Och förresten så är det faktiskt min födelsedag idag. Tack alla ni som skriver grattis i kommentarerna. Ni är bäst. Nej. Ingen får skriva grattis till Pontus Rasmusson. Verkligen inte alls. För han så jävla... Pontus är verkligen sämst. Han, nej, prenumerera inte på Pontus Rasmusson. Han är så jävla dålig. Hans skådespeleri, hans dialekt, han är sämst. Och Tim Pontus, nej, det ska bort för alltid. Tim Pontus ska bort för alltid, tycker jag. Han är så jävla dålig. Men, vad kan det vara? Ja, vad kan det vara i lådan? Oh my god, vad öppnar man? Oh my god! Det är Gucci-kul!
så jävla ful. Okej. Okay. Det låter jag råkade skratta, men alltså, det är så jävla fult. Alltså, så den där kepsen är så jävla ful. Keps, nej vad coolt. Den här måste jag ha i någon av mina nya videor. Tack. De är så jävla fula. Nej. Eller kepsen är ful. Hittills har de första två skotten varit priser. Men frågan är vilken av dessa två idioter som kommer vakta. Patrik, sa du redan nu idioter? En jävla kung är du. Idioter, ja, där är ni. Jävligt bra. Målet. Ja, jag kan fixa detta. Mamma, du kan inte gå in i målet sådär. Du har inte ens dina handskar rätt. Pontus, jag är som världens bästa målvakt. Jag är som Messi. Världens sämsta. Messi är ingen målvakt. Nej. Stick från mitt mål nu. Jag tar över. Pappa, jag kommer sköta det här på korrekt sätt. Lycka till, du kan behöva det. 3, 2, 1. Om du räddar den här kommer jag inte klappa dig tå till söms i natt. Nej. 3, 2, 1. Nej Patrik, varför rädd? Så jävla dåliga. Räddade du den inte? Jag var inte ens uppmärksam. Och du träffade Chili. Ja, vad bra. Du träffade Chili. Och jag fattar inte det. Jag träffade första straffet i den här videon. Jag blir Alltså första. Nej, sluta med det där. Galen. Hon är redan galen. Guys, jag vill verkligen inte göra detta. Men jag måste äta en bit på den där chilin om jag vill fortsätta challengen. Detta kommer bli det jobbigaste jag någonsin gjort. Nej, men nu du, kör vi. Alla prenumerera på kanalen. Nej, nej, detta. Nej. 3, 2, 1. Hon överreagerar alldeles för mycket. Jag kan hjälpa nästan inte allt. Det heter aldrig chili igen. Jag måste få en vinst nästa gång. Okej, guys, det är min tur att skjuta boll. Hon överreagerar alldeles för mycket. I målet. På mitt första skott så träffar jag Gucci och jag hoppas att min tur fortsätter även denna omgång. Hur som helst, när jag tittar på målet så ser jag många straff, så jag hoppas att jag inte träffar dem. Carina, jag är ledsen, men det är din tur att stå i målet nu. Jag var målvakt mot Pontus förra gången och det var hemskt. Okej Patrik, jag gör det. En fotboll är bara en säck med luft, så jag är inte så rädd som Patrik är. 3, 2, 1. Det är fortfarande nu lika rädd som Patrik är. Vänta, vad fick jag för något? Är det en segway? Jag tror att det är en segway! Carina, vad var det där? Du sprang ju ut ur målet! Du försökte inte ens rädda den där. Det där gjorde du också, Patrik. Patrik, du ska inte säga något. Du gjorde detsamma. Så jävla sant. Ja, man kan ifrågasätta era målvaktskunskaper lite grann, men... Mhm. Väldigt mycket. Jag klagar inte. Jag klagar. Det är så här, Pontus, att vi hittade tyvärr ingen segway. Ja, vad roligt. Nej, vi var skojade, Pontus. Här har du en helt ny segway. Oh my god, wow. Coolaste ever you. Det här ska bli riktigt kul att köra med. Men du, Pontus, kör inte ihjäl dig nu. Nej då.
Hittills har jag varit rätt så meningslös i den här challengen. Jag har inte räddat några mål och jag har inte ens träffat något föremål ännu. Men efter detta skott kommer ni alla kalla mig Patrik Zlatan. Nej, det kommer vi aldrig göra. 3, 2, 1. Patrik, du sköt en långt över mål. Den åkte in i en annan trädgård. Åh, jag kan inte fatta det. Så mycket för Patrik Zlatan. Jag tror vi får fortsätta kalla dig för bara Patrik. En jävligt bra idé, Carina. Hittills har jag fått McDonalds och så har jag fått chili. Så detta börjar likna en ät-challenge för mig. Jag såg att ett av straffen i nätet är hundmat. Så jag måste hålla mig borta från det. Men ovanför hundmaten så har vi ett Nintendo, en YouTube-tavla och ett par AirPods. Så jag hoppas att jag träffar någon av dem. 3, 2, 1. Nej, det var jävligt dåligt. Alltså, hon fuskar. Hon fuskar för i helvete. Alltså, nej, det här är inte okej. Hon fuskar. Hon fuskar i något helvete. Fantastiskt! Nej. Nu väntar jag bara på att Liverpool ringer mig för att jag ska vara med i deras lag. Nej, verkligen inte. Men vänta lite, du kan inte köpa 100 000 prenumerantetavlor. Hur ska du lösa det? Ja Pontus, du har rätt. Det verkar som det inte finns något annat alternativ än att jag tar din. Guys, jag vill bara säga tack så mycket för att ni hjälpte mig nå 100 000 prenumeranter. Jag trodde aldrig jag skulle få det så snabbt. Hittills har jag fått Gucci och Segway och ingen målvakt har stoppat mig. Låt oss ta reda på vem av mina föräldrar som ställer sig i målet denna gång. Inte för att det spelar någon roll egentligen. Det kommer inte bara stå en person i målet. Det blir vi båda två. Vet ni vad? Jag accepterar utmaningen. 3, 2, jag tror att det är mjöl. Strunt i vad du träffade. Du kunde nästan skjuta sönder mig. Okej Pontus, i min famn har jag nu 5 kilo mjöl. Är du redo för straffet? Men mamma, jag vet ju inte ens vad straff... Åh nej. Åh, jag tror jag vet vad du ska göra. Du ska hälla det över mig, eller hur? Helt rätt Pontus. För en gångs skull använder du din lilla hjärna. Sluta, det är ju slöseri på mat det där. Faktiskt inte Pontus. För det här är en produkt som ändå skulle kastas. För det är för gammalt. Så du menar att jag ska få mjöl på mig som dessutom är för gammalt? Ja. Okej, okay, jag vet inte vad vi väntar på. Vi kör. Okej okay, Pontus, är du verkligen redo för det här? Nej. Jo, det ska du visst vara. Överreagerar som i åt helvete. Det kommer ta evigheter att måste av med allt här. Nej, faktiskt inte. Ta en jävla dusch istället. Men jag får väl gå och göra det så vi kan fortsätta challengen. Okej guys, hittills har jag inte fått något pris alls och det här blir mitt tredje försök. Jag har en bra känsla inför den här omgången och jag tror jag kommer vinna bästa priset. Det sämsta. Vet du vad pappa, jag börjar tycka lite synd om dig. Jag med Pontus. Låt oss göra det enkelt för dig. Det där är fan fusk. Ja, ingen målvakt. Då kan jag inte missa. 3, 2, 1. Han kan visst missa. Träffade jag? Nej.
Till och med utan en målvakt kunde han inte träffa ett föremål eller ens få bollen i nätet. Åh, han är så pinsam. Jag kanske skulle hålla mig till golf. Okej, guys, det är min tur igen. Efter mitt otroliga skott i förra omgången känner jag mig självsäker. Och kanske har jag ett S till i rockärmen för detta skott. Kom igen, mamma! Kör! Kör! Nej, jag har en bättre idé. Skojar du med mig? Du såg det! Glöm Liverpool! Barcelona kommer att ringa mig efter det här. Nej, verkligen inte! Nej, faktiskt inte. Kanske ska du ta en extra tid på vad du träffade. Oh, Pontus March! Jag som hoppades på en dator. Men det är inte så dåligt ändå det här. Mamma, jag ska vara snäll. Eftersom att du ändå landar på min merch så ska du få lite... Jag orkar väl inte se klart. Eller jo, jag tror det. Ja. Blandat. En challenge t-shirt. Aha. En till Pontus keps. Oj. En Pontus t-shirt. Aj! Det gjorde ont. Bra. En hemlig överraskning. En nyckelring. Ja. Ett armband. Okej, okay, du får två till i armband. En challenge keps. En affin. En Pontus hoodie. Oj. Och en challenge hoodie. Sådär, det var allt. Tack Pontus. Tror jag. Det finns fortfarande en hel del dyra föremål som MacBook, iPhone och självklart huset. Så jag hoppas att jag får något av dem. Patrik, gå in och ställ dig i målet. Aj. Jag har inte ryggen, här har du. Okej då. För de är tjocka. Hur är du, mamma? Ja. Jag fick precis ett par nya skor. Okej, guys, vi har just kommit till sportbutiken och jag slutar säga guys. Mina nya skor. Frågan är, sluta säga guys för helvete. Vilka jag ska välja? Och Pontus, vad sägs om dessa? De är orange, de är riktigt fina. Och dessutom är de på rea. De ser rätt så coola ut, men jag tror inte att de passar mig. Nu vet jag exakt vilka jag vill ha. Mamma, får jag ditt kreditkort? Okej då. Tack. Gå ut så länge så kommer jag. Jag hittade de dyraste skorna i hela butiken. Som dessutom var de snyggaste. Kolla in dessa Air Force One. Oh my god. Kolla in färgerna. Alltså det här är nog de snyggaste skorna som jag någonsin har ägt. Och just det, mamma. Det fattas 2000 kronor på ditt kort nu. Alltså de är så jävla fula. Nu gäller det, jag känner det. Pontus, är du redo? Pappa, jag behöver inte vara redo för att rädda något av dina mål. Du kommer förmodligen inte ens träffa målet. Yes, nu har jag min chans. Synd för dig, Pontus. Jag gjorde det äntligen. Jag vann ett pris. Låt oss gå fram och kolla vad det är för någonting. Kolla in det här. Jag vann vaxremsor. Patrik, du inser väl att inte det är ett pris? Det är ett straff. Du måste ja, bli vaxad. Jävligt bra. Va? Ja. Åtminstone gjorde jag ett mål. Nu är det dags att bli vaxad. Det är inga problem, för jag är man. Jag ska nog klara det. Eller ska jag strunta i det? Aj! Nej. Pontus, jag var inte ens beredd. I min vaxsalong så är man aldrig beredd. Är du redo nu, pappa? Nu! 3, 2, 1! Aj! Han överreagerar alldeles för mycket. Pontus, funkar det? Ja, jag tror det. Kolla in det där. Jag visste inte att det hade så mycket hår på benet. Jag ska sätta dit det. Så, jag tror inte att det gick att sätta fast det igen. Carina, i förra omgången fick jag mitt första pris. Nu kommer jag rädda mitt första skott. Haha, vi får se det nu.
Carina, du fick inte vilket pris som helst, du fick en MacBook. Vad ska jag säga? Jag är en kvinna med många talanger. Rap, sång och nu fotboll. Här har nej, verkligen inte. Din nya MacBook Pro. Åh, oh, då kan jag kolla mina nya YouTube-videos i den. De är så jävla dåliga. Lite. Det är ju ändå min kanal, det borde vara mina videos. Ja, ja, okej då. Dina videos. Tack, njut av den nu. Okej guys, det är min tur att skjuta nu. Och i målet så finns det 5 vinster och 3 straff. Så sannolikheten är ju att jag kommer träffa en vinst. Låt mig få ett bra pris nu. Mamma, gör dig redo. Jag siktar rätt på huset. 3, 2, 1. Åh nej, det var inte huset. Det var hammaren och det betyder att jag måste förstöra ett av föremålen jag har vunnit i denna videon. Pontus, nu fattar jag. Jag trodde du hade vunnit en hammare. Okej, guys. Det har blivit dags för mig att förstöra min nya Segway. Oh my god. Den är helt ny och plasten är till och med på. Oh, varför gör jag det här egentligen? Det här är en sån himla dum idé. Jag som skulle lära mig att köra dig. Jag kan inte fatta att jag ska göra det här. 3, 2, 1. Fast, vänta lite nu. Jag kan ju välja att inte göra det här. Men då kan inte jag fortsätta skjuta bollen i målet. Och då kan jag inte vinna några mer priser. Fast nej, jag måste ge upp nu. Jag kan inte smasha min nya Segway. Nej, jag ger upp. Jag ställer mig i målet istället. Nu är det bara jag och din Segway. Det är nu dags för mig, team pappa. Önskar mig lycka till. Jag siktar på AirPodsen. Jag kan höra dig, pappa. Och du har precis sagt vad du siktar på. Så jag ställer mig här borta. Så jävla bra. Och nej, Pontus. Men jag kan inte lämna. Kom igen. Jag har vunnit ett hus. Det funkar det. Det funkar att träffa huset. Pontus, jag ville inte träffa AirPodsen. Jag ville träffa huset. Ja, jag sa bara så för att du skulle flytta på dig. Åh nej, du prankar mig. Och nu kan jag köpa vilket hus jag vill ha. Tänk vilket hus vi kan köpa. Vi kan köpa ett slott med massor med sovrum. En simbassäng. Jag kan ha min egen hårsalong. Wow, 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 Carina. Vem sa att du skulle få vara med? Okej, guys. Som ni vet kan jag få vilket hus som helst. Bara för mig själv. Kolla in det här, guys. Det här huset är perfekt för mig. Huset har 6 sovrum, 7,5 badrum. Den har en pool, ett spa och till och med en fotbollsplan. Och det var så jävla ful. Det bästa med det här att huset ligger i Los Angeles. Och då befinner jag mig tusentals mil från Pontus och Carina. Jag gjorde det, guys. Äntligen. Så jävla bra. Pappa, du vann huset, men vi specificerade aldrig att det måste vara ett riktigt hus. Här har du, Patrik, ditt helt nya hus. Tusan också, ni prankade mig igen. Det verkar som ni inte kommer bli en lejt för mig. Okej, så jävla bra att du... Pontus... Åh, jävlar vad bra de pratar. Nej, verkligen inte. Så prenumerera för fler videos. Glöm inte att tumma upp videon om ni tycker. Om ni tycker att Pontus rappar som en sån och ni håller med mig om att han är sämst och han gör dåliga videos och sin Pontus är sämst, tumma upp videon håller med mig om det att han är sämst. Och prenumerera inte på Pontus Raffsson, så ha det bra. Hejdå!